Frikyrkan.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden, säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om profetissan och domaren Debora hittar du i domarbokens 4:e kapitel. Detta är vad som hände. Efter Ehuds död gjorde Israels folk på nytt det som var ont i Herrens ögon, och därför lät Herren dem hamna i kung Javins händer, som regerade i Hasor i Kanan. Högste befälhavare för kung Javins här var Sisera, som bodde i Haroshet. Sisera hade 900 stridsvagnar av järn, och han gjorde livet outhärdligt för Israel i 20 år. Israeliterna ropade då till Herren. Israels domare vid det tillfället var Debora, Lappidods hustru, en profetissa. Hon brukade sitta vid Deborapalmen mellan Rama och Betel i Efraims bergslandskap. Dit kom israeliterna för att få hjälp att lösa sina tvister. En dag kallade hon till sig Barak från Kadesh i Naftali och sa till honom: Herren Israels Gud befaller dig att mobilisera 10 000 man från Naftalis och Zebulons stammar. Ni ska bege er till berget Tabor. Jag ska dra Javins här med alla dess stridsvagnar under Siseras befäl mot dig till Kishonbäcken, och där ska du besegra dem. Jag ska göra det, men bara om du följer med. Utan dig går jag inte, sa Barak till Debora. Det ska jag göra, svarade hon. Jag ska gå med dig, men du kommer inte att få någon ära av ditt sätt att agera. Herren ska ge Sisera i en kvinnas hand. Debora följde då med Barak till Kadesh. Barak kallade samman Zebulons och Naftalis stammar till Kadesh, och 10 000 man anslöt sig till honom. Debora följde med honom. När Sisera fick höra att Barak och hans män hade gått upp till berget Tabor, samlade han de 900 järnbeslagna stridsvagnarna och alla sina män och marscherade från Haroshet till Kishonbäcken. Gå, sa Debora till Barak. Herren går före dig, och han har redan gett Sisera och kung Javin i din hand. I dagens bibelavsnitt möter vi den spännande domaren Debora. Hon var domare, profet och en mycket modig kvinna. En förebild för oss alla, män som kvinnor. I förra avsnittet av Söndagspodden talar vi om att ha en ryggrad, att hålla ut och stå emot tidsandan. Att frimodigt följa Gud trots all opposition. Här är Debora en dubbel inspiration. Kvinnor hade generellt sett en svagare ställning. Och ur en mänsklig synvinkel är domarens jobb helt omöjligt. Hur kan en ensam person påverka få ett helt folk på banan? Och som kvinnan var uppgiften än mer omöjlig, eftersom en kvinnas ord inte räknades lika tungt som en mans ord. På så sätt var Debora en dubbel underdog. Jag tycker att Debora är väldigt inspirerande. Hon är som en föraning av den upprättelse som skulle komma genom Jesus. I henne ser vi att Gud ser jämlikt på oss. Han har inte anseende till etnicitet, kön eller bakgrund. Han ser till hjärtat, om vi väljer att tillhöra honom. På Deboras tid fanns det ännu ingen kunskap om Messias eller Kristus, som är det grekiska ordet för Messias. Men hade Debora levt i vår tid hade hon varit en Jesu efterföljare, eftersom hon var både väldigt följsam och modig i att följa Gud. Hon är på så sätt ett levande exempel på vår jämlika ställning inför Gud, som Paulus beskriver så bra i Galaterbrevet 3. Citat: Alla är ni genom tron Guds barn i Kristus Jesus. Om ni är döpta in i Kristus har ni ju iklätt er Kristus. Därför är ingen längre jude eller grek.
slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Men om ni tillhör Kristus, då är ni också Abrahams avkomlingar och arvtagare enligt löftet. Slutcitat. Alltså, den förbannelse som drabbade kvinnan till följd av syndafallet, som vi kan läsa om i första Mosebok 3, nämligen att mannen ska råda över kvinnan. En förbannelse som varit så tydlig genom hela historien, där kvinnan i stort sett hela tiden varit förpassad till en underordnad ställning. Den är en av konsekvenserna av att människan släppte in synden i denna värld. Men syndens makt är bruten genom Jesus. Så tillhör du Jesus, så har han brutit denna förbannelse genom sin försonande död för dig. Debora tillhörde verkligen Gud, och därför kunde inte hennes underordnade ställning stoppa henne. Som profet talade hon å Guds vägnar till folket. Och som domare befriade hon folket från förtryck och ledde dem på rätt väg igen. Hon är ett exempel för oss alla. Vi ska inte se till vår egen förmåga eller vår egen ställning. För Gud är ingenting omöjligt. Han kan använda alla den som gör som Debora och ställer sitt hjärta fullt ut till Guds förfogande. Tyvärr tror jag att de flesta kristna har en tendens att vara mer som Barak än som Debora. Barak kunde inte se förbi sin egen förmåga, och han ställde villkor för att göra det som Gud hade sagt. Han litade inte på att Gud var med honom. Den krigsmakt som de mötte var överlägsen, och sett ur ett mänskligt perspektiv förstår jag att Barak var rädd. Men eftersom Gud hade lovat dem seger fanns det egentligen inget att tveka över. Här visar Debora ryggrad och oräddhet, och hon räddar hela situationen. Hon går med på Baraks villkor så att han inte ska vika av från den instruktion som Gud har gett honom. Barak förstod inte att tryggheten inte sitter i vad vi kan räkna ut och själv åstadkomma. Det sitter i Gud och vår vandring med honom. På resan att våga lita fullt ut, helhjärtat på Gud, hade Debora kommit så mycket längre än Barak. Vi behöver, som Barak, inse att vi också är en del av ett mycket större drama. Och i detta drama kan du göra enorm skillnad om du väljer, som Debora, att fullt ut lita på Gud. Jesus ger uttryck för detta i Johannes 12, som har översatt så bra i den nyande levande Bibeln. Citat. Den som älskar sitt liv mer än något annat ska förlora det. Men den som utan förbehåll ger det till Gud ska vinna det och få evigt liv. Slutcitat. Detta säger Jesus när han själv har stor ångest över det offer han snart ska göra. Men hans attityd kan vi se i orden, citat. Just nu är jag fylld av ångest. Ska jag be? Fader, rädda mig från denna stund. Ändå är det för den stunden jag har kommit. Fader, förhärliga ditt namn. Slutcitat. Tack vare uthållighet, tillit och förtröstan vann Debora seger. Debora förstod att hon var en del av Guds plan. Förstod att hon var en del av den större bilden, och därför stod hon fast. Jesu förtröstan gav oss en ofattbar seger. All synd och alla förbannelser bryts i Jesu namn. Jesu var också medveten om den större bilden. Och det blir så tydligt att han förstår vad som står på spel när han sa, citat. Domen faller nu över den här världen, och nu ska den här världens härskare kastas ut. Och när jag har lyfts upp från jorden ska jag dra alla till mig. Slutcitat.
Du och jag har också en del i detta väldiga drama. Frågan är om vi verkligen förstår att vi spelar en viktig roll i den större bilden. Vågar vi gå på Guds väg i en kaotisk tid? Litar du på Gud även om du tycks möta övermänskligt motstånd? Det är sådan förtröstan som jag vill ha och ber om. Jag vill som Debora möta fienden utan fruktan. Och som Jesus vill jag säga, Fader, förhärliga ditt namn. Jag är till ditt förfogande utan villkor, för jag litar på dig, Herre. Det är sällan i Bibeln som man så tydligt ser en mans totala beroendeställning till en kvinna. Barak var trots allt den högsta ledaren för hela Israels militärmakt, men ändå vågade han inte ge sig ut i strid om inte Debora följde med. Utan dig går jag inte, sa Barak till Debora. Så vem är då denna mäktiga kvinna? Debora var den femte domaren och statschef i Israel. Men hon är mer än så. Hon är också både profetissa och en poet som skriver det som brukar kallas för Deboras segersång i Domarboken 5. Debora är av Efraims stam och den enda kvinnan i Bibeln som har titeln domare, shofetim på hebreiska. Hon regerar i hela 40 år. Efter Josua, som var Israels första domare, börjar den så kallade domartiden. Sedan följer konungatiden. Domarboken är Josua-bokens motsats. Under Josuas tid var folket trogna sin Gud. Men de följande generationerna i domarbokens början tar en annan väg, in i kompromiss och avfall från Herren. De domare som kommer folket till hjälp i de sju avfallstiderna är Otniel, Ehud, Debora, Barak, Gideon, Simson och Jefta. Utöver dessa sju stora domare nämner domarboken också sex mindre kända domare. Samgar, Tola, Jair, Ibsan, Elon och Abdon. Så nu tillbaka till Debora och det exempel hon kan sätta för dig och mig idag. Hon kallas i Bibeln för moder i Israel. Detta är ett uttryck på en stark ledare med vårdande egenskaper. På många sätt liknar det bilden av Jesus som en fåraherde som leder och vakar över sin jord. Jesus som våra själars herde och vårdare är något för oss att ta efter. På vilket sätt ansvarar du för de människor i din närhet som Gud kallat dig att leda och vårda? Tar du ditt uppdrag på allvar eller behöver du be om ny kraft för att orka fullfölja din kallelse? Att våga kliva fram och leda när Gud manar dig är en viktig uppgift, speciellt i vår tid när så många människor känner sig vilsna. Be först den heliga ande om kraft från höjden, sedan kan du börja gå ett litet steg i taget. Ett gott ledarskap börjar alltid med att du själv visar vägen, så var noga med att du lever som du lär. Och om någon i din närhet går vilse, letar du upp dem och bär dem hela vägen hem igen. För detta uppdrag krävs både uthållighet och tålamod. Själva känner vi en extra stor nöd för de som vi brukar kalla Guds barnbarn. De som har vuxit upp i kristna familjer men sedan kommit på avvägar. Stilla dig inför Gud och be anden visa dig om det finns något vilset Guds barnbarn i din närhet som du kan få vara med att leda hem. Börja med att be för dem. Överröst dem sedan med kärlek. Genom denna söndagspodd på årets första dag skulle vi vilja starta ett upprop över hela vårt land. Det heter Kalla hem Guds barnbarn 2023. Metoden är be, älska, be, älska, be och älska dem hem. Om anden leder dig att säga eller skriva något till Guds barnbarn så gör det. Men annars gör en lista på alla de du känner som lämnat Gud och be och älska dem hem igen. Be gärna efter mig. Käre Gud, tack för att du helt emot den tidens traditioner
använder Deborah för att tala ditt ord. Förlåt mig för att jag inte tagit ansvar för alla de Guds barnbarn som jag har omkring mig. Hjälp mig nu att både leda och tala ditt ord, men framförallt att be och älska dina barnbarn tillbaka till dig. Helige Ande, led mig i veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Barn är mitt vilsna barn ikväll. Du barn som jag länge sökt, som gjorde mig för så glad och säll, som ännu jag älskar högt. Och var är mitt barn ikväll? Och var är mitt barn ikväll? Mitt barn, kom igen, så jag älskar dig igen. Och var är mitt barn ikväll? Du var så ren som morgondag en gång på din moders knä. Din blick var så klar, ej ondskans tagg fördärvat ditt samvete. Och var är mitt barn ikväll? Och var är mitt barn ikväll? Mitt barn, kom hem, se jag.
barn är mitt barn ikväll.